vikingatiden så var ju vikingarna väldigt kända för att plundra och slåss och ta saker. Men under järnåldern och vikingatiden i Skandinavien så var man också väldigt duktig på att handla, alltså byta saker med varandra. Både innanför Skandinavien men också utanför till andra länder. Och då kunde man självklart byta saker man hade, till exempel såna här. Det här är bärnsten, ett halsband gjort i den här speciella stenen som faktiskt flyter och har den här lite speciella fina orangea färgen. Den har andra färger också. Men när man kom till andra länder då kunde man byta och få någonting som var platt och runt och gjort i en speciell metall, kanske guld eller silver eller koppar. De här platta runda sakerna känner vi igen som mynt. Och de var egentligen inte till för att vara mynt som vi använder pengar idag, utan det var just metallen som var viktig. Så hade man ett sånt här mynt, då vägde man det, såg hur mycket silver det var i, eller kanske guld. Och behövdes bara ett halvt guldmynt, eller i det här fallet silver, så klippte man det itu. Det var alltså metallen som var viktig. Vi hittar ofta mynt i gravar, eller längs vägar, eller i hus och så vidare. Och man hittar inte bara mynt från Sverige, här i Sverige, utan man hittar mynt från hela världen. Överallt där man slog mynt så har de på något sätt tagit sig upp hit med handelsvägar. Och Sverige gjorde faktiskt inte så många mynt förrän i slutet på vikingatiden. Och det här är en kopia av Sveriges första mynt. Den slogs i Sigtuna.